God morgon allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Hoppas allt är superbra med er. Vi befinner oss just nu i Dubai. Vi kom hit i förrgår på natten. Så vi spenderar hela dagen här igår tillsammans med Daniel. Och han bjöd på sinnessjuk mat. Vi var och handlade, vi hade, fy fan, det var så jävla underbar dag igår. Och allt är tack vare Daniel, måste jag säga. Så att han är riktigt, riktigt ängel. Och i natt nu då så kom Jocke och Jonna hit. Så jag tänker att ni ska få följa med nu. Vi är gäster hos Jocke och Jonna just nu helt enkelt. Och det här är vårat rum. Jag tänker att jag kan visa runt lite grann. Men som sagt, om ni ser hela huset så kommer jag nog försöka undvika att visa det i den här videon. För Jocke och Jonna kommer göra en house tour på det här huset. För det är helt sjukt det här huset. Så om ni inte följer Jocke och Jonna så bör ni göra det helt enkelt. Men jag kan visa runt lite grann hur vi har det än så länge. Så det här är vårat rum då. Här nere står. Står grabbarna och pratar om någonting. Ska vi se hur vi kan smygfilma dem lite. Här står de. Bossan, Jocke, Oliver. De har alla fixat bilar och grejer. Så jag antar att vi ska åka någonstans och hitta på någonting. Det blir väldigt spännande. I alla fall, det här är vårt rum. Det är väldigt, väldigt stort. Och då får ni tänka att det här är bara liksom vårt rum. Så alla har ju eget. Fullt med garderober, egna badrum har allihopa. Så alla har egen dusch, alla har ett eget bad, toalett. Jättefint måste jag säga. Så vi är otroligt tacksamma för att vi får vara här tillsammans med Jocke och Jonna. För det här kommer vara en upplevelse som man aldrig glömmer. Daniel har ju fixat allt för den här vistelsen i Dubai. Problemet är ju att vi inte pratar igenom kostnader. Han bara kör. Ja, så nu kom de här två bilarna som vi ska ha här nere, alltså två hyrbilar. Och det här, Patrol, alltså, Nissan Patrol, två stycken. Ja, de var ju ganska feta. Ja. Så jag vill inte veta vad de här kostar för dygn. Nej, och han har två han stycken också. Jocke, ta det lugnt, jag har löst allting. Fast jag vill veta vad saker kostar. Han bara, det är lugnt, jag löser det. Fakturerar sen. Aha, precis. Jag vill veta lite, vad kommer stå på den här fakturan? Aha, vi var ju handla mat igår för 10 000. Och så vaknar man upp av att det plingar på dörren och då kommer det mer mat. De här är ju asfeta ju. Daniel har ju köpt en likadan, sa han. Fast svart. Jävlar! Och fan, det är tv-skärmar och grejer. Har du sett en ny bil som inte har display? Men här bak! Inte det fram. Här! Ja, där! Här är det tv-skärmar. Ja, det är gött. Och sen barnstolar. Ja, perfekt. Du kommer få ett hedersuppdrag imorgon. Ja. Jag har varit sjuk innan vi åkte, så jag missar ju min klipptid, så det ser ut som ogräs. Ja, det växer vilt. Så du ska få raka mig med rakapparat. Ja, lätt. För jag har inget val. Jag får bara göra det. Ja, men du passar i det, tycker jag. Du passar svinbra i det. Ja, du vet, jag tänkte, jag vågar inte. Du ser att jag har ganska kort klipp nu. Jag vet inte om det syns eller om folk tänker på, men jag har klippt väldigt, väldigt kort. Ja, men du har kort. Jag ville göra ännu kortare först egentligen. Men det, och det var lite så här, jag tänkte, fan, det ser ju inte bra ut på Jocke, men jag tror inte det ser bra ut på mig. Kör imorgon du med mig. Ja, titta, nu vart han här. Nu vart han här. I nästa video kan vi göra, om den här videon får 15 000 likes. Då rakar jag om håret. Nej, fan, Lisa skulle döda mig då. Ja, men nu har du sagt det. Jag har sagt det. Är det 15, då är det. Då är det snagg. Fan. Här har vi baksidan. Så det är poolen. Kommer man ut här. Ja. Så har man bara några trappsteg. Sen är man här. Stranden. Vattnet. Det är helt sjukt. Helt sjukt. Huset här. Stranden här. Det är helt stört. Och då har man ändå pool där. Det ser väldigt, väldigt skönt ut. Svalkande. Fan. Vilken jävla utsikt också. Och på kvällen är det extremt fint här. För då lyser det här huset, lyser upp hela huset. Vad har du gjort för att förtjäna det här? Ja, jag vet inte. Var snäll, tror jag. Ja, det hoppas jag. Ja, fan vad skönt. Hej! Ska se på kvällen, Jocke. Ja, det är skitfint här alltså. Det är magiskt. Ja. Så där, nu tänkte jag käka lite frukost. Och det får bli en ost- och skinkmacka. Med Pepsi Max. Det är ett måste på morgonen. Jag jobbar det på. Ja, jag kan ta dina vis också.
Ja, gärna. Släng in dem bara, vi kör. Igår kväll så var vi tvungna att hålla på och styra med internet här. Nu har de fixat hit folk överallt. Det är folk som ska fixa med internet, någon som ska värma upp poolen. Det är två stycken städerskor som är här på heltid. De har ett varsitt rum här inne så de kan sova över. Så de går runt här och städar 24/7. Ganska sjukt faktiskt måste jag säga, men det är Daniels påhitt. Jag vet att Jocke och Jonna tycker att det är lite så här jobbigt och känns lite... Jonna framförallt tycker att det är lite jobbigt för hon är sådär som gärna plockar runt efter sig själv. Men Daniel har sagt att nej, det får ni inte göra. Nu ska ni bara vara här, njuta, ha kul. Och de städar allt liksom. Det är ganska stört. Men igår så fick jag stå här inne och hålla på och pyssla med hela internetet. Och där kan jag säga att det var ett helvete. Nu har inte jag lyckats åtgärda det än. Jag lyckades åtgärda så att vi fick internet till köket. Och sen ja, fick jag dra en lång jävla kabel. Men här är det liksom själva skåpet. För alla kablar och liksom så. Så nu är de här och fixar så att du ska kunna få internet i varje rum i hela huset. För det är liksom typ ett till två uttag i varje rum och det är routrar överallt. Så att vi hoppas väl att de kan få igång det så fort som möjligt. Vi har ett litet problem. För att jag hoppades nästan på att det skulle vara ganska äcklig mat här. För att jag har några kilon som jag vill tappa. Då tänkte jag, men du kan passa på, är det perfekt, åker dit till Dubai 10 dagar. Är det skitäcklig mat så har man inget val. Och så var det tvärtom. Det är svingod mat här. Så att det kommer bli ett problem. Men jag har fått ta tag i den, jag kommer hem till Sverige sen. Sådär. Perfekt. Vad gör du? Jag försöker surfa. Var det bra? Nej. Du måste ha internetdelning nu, bara för att vi väntar fortfarande på att de ska fixa det här. Ja, det har varit segt, men man får ju köra lite så här old school. Ja. Typ prata mycket. Ja. Umgås i verkligheten. Ja, bara här. Det är kanske lika bra. Ja, faktiskt. Ja. Jag tänkte också på det här. Det är skitbra att det inte finns alltså, internet utanför huset. Ja. För då kollar man inte så jävla mycket i telefon. Ja, men precis. Jag tycker det är bra. Det är faktiskt skönt. Så man kollar lite då och då. Ja. Men det är... att jag har varit ute. Mm. Så vi gick ju promenad. Mm. Så det blev typ så här. Var det varmt? Ja, som fan. Ja, och folk påpekar ju att jag har sett och sola med strumpor på mig. Jag solade inte, jag har bara satt där. Men det var väldigt mycket DM om att jag hade strumpor på mig. Det är så kul att jag lade upp den story och sa att Lisa bara, nej, du kan inte lägga upp en bild och sitta med strumpor på dig. Nej, varför då? En sån liten grej kan få så många att reagera. Ja, man kan man inte vara i solen med strumpor? Vad händer då liksom? Eller kan man inte bara explodera bara jorden sig själv? Då? Men explodera jorden om man har strumpor på sig i utomlands? Nej. Man måste inte alltid ha tofflor på sig. Och det är så att jag behöver ju en sån här, vad heter det man har? Inte manikyr, heter det så? Pedikyr skulle jag behöva ha innan jag lägger upp bilder på mina fötter på sociala medier. Ja. Men jag har ju strumpor och skor så... Ja, eller hur? Hur kan du ha det när du är i Dubai, Lisa? Är du sugen på glass? Får jag också ta en glass då? Får jag också ta en glass? Får Daniel också ta en glass? Jag tänkte överraska dig. Jag tänkte det är tre stycken som vloggar och filmar. Olika vinklar. Får man ha strumpor i Dubai? 100% bror. Jag måste ta av mig, det är skitvarmt. Det är svinvarmt, jag måste också dra här. Alla reagerar på att jag hade strumpor på mig. Fy fan vad gott. Nu är det lyx det. Ja, det har du använt. Ja, det är bra. Kommer du använda mycket? Oh ja, mycket. Det är ju bra. Vi har fått hjälp av dem och Alexandra. Great, great job. Ja, tack så mycket. Du har fyra pers på det.
If you guys wanna eat, please go ahead. Okay, so thank you, sir. Okay, this is spaghetti shot nachos. You will like it. But you don't eat food like this, huh? I eat, sir. Exactly like this? Yes, sir. Exactly like this. Yes, pasta always saying now, yeah. More or less. Come on. If it's not from Italy, there is. Köttfärssås, spaghetti, Pepsi. Riktigt fint. Jävlar! Det där fick jag på film! Garva inte! Garva inte! Vad var det där för jävla kant? Det där såg jag på. Det är ju för fan, det finns ingen kant här. Var kom det ifrån? Fan. Måste man kunna spöka så fan. Vi har handlat igen för 2500 riksdaler. Igen, för igår handlade vi för 10 lax. Och i morse kom det ju mat också. Just det, i morse handlade vi för... Helvete, ja. Det kommer ju ha så mycket mat i morse. Ja, 5-6 tusen tror jag vi handlade för. Jo. I morse? Nej, det kan inte stämma. Nej. Kanske 3 000 då, jag kommer inte ihåg fan. Jag trycker bara nu. Så typ 15 000 då på dygnen då? Ja, något sånt. Ja. Ja, det går åt, vi är många. Jo, men det var dyrt alltså, för jag drog in massa kyckling och massa mat i ris på morgonen. Massa grejer som fattades, dyra grejer bara. Och de som jobbade där, ville också ha massor grejer. Så jag bara, exactly. what you want? I want everything, okej, okay, jalla. Vilken jävla host det är alltså. Ja, då fick de äta vad de vill, ta vad de vill från kylen. Så det var lyx, brorsan. Då är vi tillbaks och vi har varit i köpcentrumet och fixat ett mobilkort till Lisen så hon kan ringa till Sverige och så hon kan surfa utanför huset. Jag har också köpt ett par schyssta badbrallor till mig själv så att jag kan bada imorgon. Det ska bli väldigt skönt. Och nu ska jag sätta mig och redigera ihop den här videon till er. Vi här borta i Dubai så är klockan 10 ungefär så att vi är 3 timmar före er. Så jag tänker att jag ska försöka slänga ihop den här videon och släppa den nu på en gång så att ni får hänga med här första, ja det är egentligen andra dagen för oss då. Men första dagen för Jocke och Jonna. Så att ja, det var allt för den här videon. Hoppas ni gillar det och glöm inte att prenumerera. Det kommer komma väldigt mycket fler videos härifrån. Så att missa inte det. Så hörs vi och ses i nästa video. Ha det så bra. Peace.